God morgon. Vi har faktiskt utökat konceptet här idag. Vi har ju haft, brukar sitta här två skäggiga svenskar. Idag har vi utökats. Nu är vi tre skäggiga. Den ena är norrman dock. Men vi har utvecklat konceptet. Vi har ju med en gäst här, Björn Tore Stokke. Välkommen hit, Björn Tore. Tack. Vi har bett dig vara med lite grann som en sidekick här idag, för du är nämligen en, ja, kan vi kalla det ivrig brukare av Workflow. Ja, det är. Ska vi se, Lundeby. Här. Ja, jag som har skrivit hej där. Det är du som har skrivit hej där, ja. Okay. För det är inte så att det är din telefon som är den ena, så det är ingen. Jo, det är det så? Jo, Siri. Siri Sverige. Hej Siri. Ja, härligt Siri. Ja. Vad skönt. Och igen. Ja. Okej. Det som jag har tänkt på lite grann inför det här, det är om de som har anmält sig på det här, om de vet egentligen vad det är vi ska prata om. Workflow kan ju vara, alltså det är ju direkt översatt, så är ju det arbetsflytt. Och det kan man ju prata mycket om och ha mycket intressant diskussion om, alltså hur man jobbar och för att få effektivitet och sådär. Men Workflow i det här tillfället är ju faktiskt ett webbaserat CRM-system. Alltså ett stödsystem för fotografer för att hålla ordning på sina kunder, sina ordrar, fakturer, kundgalleri och allt sånt där. Och så jag vet inte hur det var med Siri, om hon vet om det. Vad det är egentligen hon har mält sig på. Men om det bara är Siri, så ska vi ta in Siri i studion då? Det kan vi göra. Har du lust att vara med Siri? Vi känner ju varann. Tror. Då, i så fall får du en länk skickad. Den borde du se. Ser du en länk där i chatten där nu? Om du trycker på den ska vi se. Då kan du vara med och prata med oss här också. Och vi kommer genomföra det här oavsett, håller på att säga, hur få det är, för det här blir ju inspelat och vi kommer till att lägga ut det här sen så att man kan ju titta efteråt, och det är väl det vi kanske hoppas de här som ändå hade anmält sig då kommer att göra då. Sen kommer det väl en version 2 av den här Workflow. Ja, vi ska köra en liten uppföljning och då ska vi göra lite större marknadsföring i förväg också. Så att folk förstår vad det här egentligen är. Då ska vi se om Siri vågar att hänga på här. Men jag tar och startar lite grann i alla fall. Workflow ska vi prata om. Och det är ju som sagt ett stödsystem, CRM-system, det är gjort av fotografer för fotografer, brukar vi säga. Och det är ju för att göra vardagen lite enklare. Och vad är då Workflow? Vad innehåller det? Vad finns det för funktioner? Och jag har bara en liten bild här vi kan se på. Om jag gör så här och så ska vi dela skärm. Gör vi det så. Share screen. Och då tar vi dela hela det fönstret. Där. Är det någon på gång in? Nej. Nu blir det sen. Där ja. Där ja. Och ska vi se. Vi kan få mer. Om vi ser på den här lilla bilden som jag visar här nu. Syns den? Nej. Nej. Den ligger alltså inte på skärmen. Du delar alltså ett dokument. Inte fönstret utan Chrome-läsaren kanske. Jag delar Chrome-läsaren, ja. Ja. Men då den ligger som en pop-up där. Okej. Okay. Då ser vi inte den där, nej. Nej, men då bara jag ramsar upp där. Alltså det här i Workflow finns det naturligtvis ett kundregister för att hålla ordning på kunder. Det är alltså man får ett kundkort per kund. Det finns ett projektregister, och projekt i Workflows terminologi så att säga, det är ju i allmänhet fotograferingar, alltså fotojobb som man gör. Vi har funktioner för orderhantering, fakturering, utsändning av
nyhetsbrev eller massutsändelsesystem som det heter, där man kan filtrera ut en kundmassa på ett visst kriteria och sen göra ett utskick, till exempel en kampanj eller liknande då. Vi har kalender förstås, där allt intressant hamnar, som är alla uppdrag, alla händelser som rör firman. Vi har kundgalleri, alltså där man presenterar bilderna för kunderna och där de kan gå in och göra val till olika saker, förbereda till exempel inför en visning. Jag tror att många använder det till. Är det så, Björn Tor, att du har använt kundwebben just lite grann för att kunder ska förbereda sig lite grann? Jo, jag sände ut ett kundegalleri i förkant, senast en uke i förkant för de kommer hit på visningsbeställningstimme. Mm. Så de är förberett på hur bilderna ser ut, vad de önskar och vad de liker, och så har de möjligheten i kundegalleriet att plukke ut sina favoriter. Det var möjligt att plukke ut vilka bilder de önskar i album, vilka bilder de önskar på tackekort, förstörelser etc. Mm. Och det är för mina kunder i alla fall en stor fördel. De sätter väldigt stor pris på att ha den möjligheten. Och så kan jag, hvis de väljer att dela det med mig i förkant, så är jag lite förberedd på vad de faktiskt önskar för de kommer på den visningstimen, så där är ända större möjligheter för större salg. Mm. Just det. Ja, men det är bra. Det är ju precis så vi egentligen har tänkt att det ska användas också då. Sen har vi ju, ska vi se, nu tappar jag bort min där har vi den. Det är ju kalender, kundgalleri, ja, statistik, rapporter, det är ju lite grann för att kunna ta ut saker runt försäljning och sånt här, och olika typer av rapporter. Och vi har uppgaver, det är alltså tasks, eller vad vi ska kalla det. Det är alltså där man kan sätta, ja, vad kan man säga, checkpoints. Alltså när ett projekt löper så finns det kanske vissa punkter, så eller checkpoints man skulle vilja ha. Så när vissa uppgaver är gjort, till exempel att bildredigering är gjort, man har lastat upp bilderna till kundwebb, man har gjort ditt och datt, och så kan man liksom få lite en sån små checkpoints så att säga, på i löpet på ett projekt och se hur det fortlöper. Och sen är det generellt så att säga, kommunikation också med kunder inom systemet sker ju med e-post eller sms. Så där har vi väldigt stora huvudpunkter egentligen som är viktigt i workflow. Jag tänkte så här, vi försöker att köra ett litet löp här egentligen på hur det kan se ut, alltså från att en kund tar kontakt och tills det blir ett projekt och vad som eventuellt då händer med och i projektet. Det som kan hända, det är ju att en kund går in på er hemsida och bestämmer sig för att ta kontakt. De har sett att det här ser fint ut. Och då kan man ju ha ett kontaktformulär kanske. Det har man ju som regel. Men här finns det alltså ett kontaktformulär som man bäddar in. Alltså ett skript från Workflow som man bäddar in på sin kontaktsida. Och då får man ett sånt här kontaktschema. Och det är liksom, och det är dynamiskt dessutom. Så det är alltså inte bara att man ska fylla i namn och e-post och adress eller vad det kan vara. Utan här börjar man faktiskt lite grann redan jobba med själva uppdraget eller projektet. Så man väljer först här vilken uppdragstyp det här är. Och det här är ju sånt som fotografen styr vad det ska stå här naturligtvis. Man säger så här att man hör av sig för man vill ha en barnfotografering eller vill fråga om någonting runt det. Så väljer man barn här och då förändrar sig det här schemat här med relevanta fält som har med barnfotografering att göra. Till exempel barnets namn, barnets födelsedatum är ju väldigt intressant då. För det här är typiskt en sån här trigger man kan ha när man gör ett nyhetsbrev. Till exempel att filtrera ut barn som är födda före ett visst datum eller efter ett visst datum, för att då fyller de nämligen 6 månader, bla bla bla. Ja, och så kan man göra en kampanj på sånt då.
Så det är så viktigt fält. Är det ett bröllop till exempel, då blir det någonting annat. Då är det mer om bröllopsdag och där är det brudgummens namn och brudgummens mobil till och med. Alla de här fälten styr ju du vad vilka fält som ska finnas och vilka som ska dyka upp. Så här så fyller ju kunden i, skickar in den. Det som händer då är att på huvudsidan här i workflow så kommer det upp ett litet varsel här, alltså nya förespörslor. Nu har vi det på norska här. Jag märker att jag pratar bra svenska nu. Ja. Jag sorskar inte så farligt idag. Ja, lite grann. Lite grann, ja. Ja. Okej. Okay. Ja. jag står på norska. Här är i alla fall en ligger ett par sån här förespörslor från Veronica Pettersson här till exempel som undrar någonting om bröllop. Vi går in på den. Och då kommer vi in på någonting som faktiskt liknar ett kundkort, men det är än så länge är hon bara ett prospect kan man säga. Så här så har hon fyllt i en massa saker om det här bröllopet. De vill ha fina bilder från bröllopet, skriver hon. Det är ett rimligt krav. Här kan jag nu börja och kommunicera med kunden utan att hon egentligen är kund. Så här finns det, du kan skriva mejl, du kan skicka på sms och du kan också hämta mallar här som du har gjort i ordning på förväg. Till exempel om kunden nu frågar om ett bröllop och det, vad kostar det? Det är ju ofta ett tidigt spörsmål. Då har jag här ett dokument som heter bröllopsoffert. Och då kallar jag på den och lägger med den. Och det betyder att så skriver jag någonting här. Hej, vad trevligt. Jag bifogar en bröllopsoffert, bla bla bla. Och så skickar jag iväg den här. Och så får de den som en pdf eller som ett dokument. Och jag hoppar lite grann här nu. För jag vill gärna visa, för det här är en väldigt trevlig sak. Alltså. För jag går till systeminställningar. Och så går jag till det som heter dokument. Väljer uppdragstypen. Det känner vi igenom här. Bröllop. Här finns det ett dokument som heter avtal bröllopsfotografering och en som heter bröllopsoffert. Och då ser den ut så här. Den här har jag editerat själv, bara skrivit här. Priser och annat. Jag kan också lägga in systemfält där så att det står kundens namn där på toppen. När det här blir skickat till kunden. Och vi kan ha en liten förhandsvisning på det om vi vill se hur det här ser ut. Så där ser den ut då. Kommer kunden snabbt att stå på toppen här. Så det här enkelt snabbar upp flödet markant för att slippa skriva allt sånt här eller leta efter dokument. Det ligger integrerat här. Och sen när man kommer till ett och ska göra ett avtal, då finns det också här. Har du använt något sånt här, Björn Tore? Allt för lite egentlig. Når vi begynte med workflow for mange år siden, så var jeg litt flinkere til det, og så har jeg lagt meg til noen andre vaner. Men det er som jeg pratet med deg om en ganske mange ganger nå, i forhold til hvor store muligheter som ligger inne i workflow, som vi egentlig ikke, altså vi vet om det, men vi bruker ikke, og det er ikke sikkert alle vet om det heller, sammenlignet med andre utenlandske programmer, CRM-programmer, så er jo workflow like på høyde. Så jeg ser jo det nå at jeg tenker at jeg må bli mye flinkere til å ta i bruk alle muligheter som ligger i workflow her, for dette kan lette min arbeidshverdag utrolig hvis jeg bare gir. Det kan det. Og det der kommer jo å være opp til oss også å forsøke å bli duktigere på å vise og påminne om hva som finns. Zooma opp litt igjen så at den syns bedre. Kan vi bare zooma inn? Zooma inn. Eller kan jeg gjøre så her bare, kanskje? Ja, kontroll og scroll. Ja, det trodde jeg også. Alt funker ikke heller. Var det en Mac, du? Ja, Mac, vet jeg. Zooma inn, men da hjelper ikke det mye det heller. Jeg vet ikke... Är det en liten bild för det kanske? Det var lite. Hur många är det som är det fler på nu eller? Nej.
Bildet er ganske lite. Hvis du ser det på en laptop, så er det ganske lite. Ja. Skjønner. Hvorfor skal jeg ikke kunne zoome det her da? På PC i hvert fall alt og scrolle. Men... Mm. Jeg har for meg at, at jeg har gjort det. Nei, det får jeg ikke til. Zooma. Men det hjelper jo ikke noe større den heller. Nei, control faktisk. Ja. Det hjelper ikke det. Nei. Utan har jag med tangentbord. Okej. Okay. Ja, nej vi får köra på. Ja, klickar upp på höger. Där. Och zoom där var plus. Mitt på zoom där ja. Mitt på plus där. Där då. Och nu jäklar. Nu ser jag. Det hjälpte säkert. Vad bra. Det blir nog bättre ja. Var det Siri som tyckte det var bra att se lite större? Ja. Ja. Okej. Okay. Jo, och här är det också, det här var dokument, men så har vi någonting här som heter meldinger. Där ja. Och här kan vi också skapa ett bibliotek så att säga med standard svar och sånt där. Det finns en del systemmeldinger, det står en liten rubrik här uppe, det är sånt som är, ligger färdigt i systemet, det är sånt som går ut till exempel när man skickar en faktura så står det en standardtext runt det där och det finns flera sådana. Men så har vi också egendefinierade meldinger här. Björn Tore, ser du droppmenyn här eller? Ja, nej, nej jag ser inte droppmenyn, jag står bara inte någon namn under meldingen där nå. Aha, så droppmenyn syns inte på skärmen? Nej, det gör det inte. Kanske måste dela fönstret faktiskt. Ja, det var dumt. Ja. Då gör vi så här. Sluta dela. Och så går vi istället och gör present. Share screen. Share screen. Och fönster. Då får jag välja en av dem här helt enkelt. Nej, flik får jag ta då. Det var fönster. Okay. Helskärm. Okej, okay. Ja, sånt kanske. Jag kommer ju allt att göra, men... Ja, ja. Jag ska inte göra något farligt, håller på att säga. Så. Nu ser vi den. Yes. Då gick det bättre. Då ser vi den, ja. Ja, så bra. Okej. Okay. Som sagt, här är alltså... vart tog... jaha, okej. Okay. Jag kom in i en annan vi här nu, ja. Ska vi se. System, här ska vi vara. Här ligger som sagt systemmeldingar. Det är sånt som går ut lite med automatik när man gör olika saker med kunden. Egendefinierade meldinger, det är ju sånt som man gör själv. Och det kan vara till exempel, vad har vi här? Info om fotografering, det kan vara en sån där första sak man skickar, kan inte? Kanske. Hej, fotografering går till så att ni betalar för själva fotografering, bla bla bla. Därefter finns det mycket vi kan göra. Och så, ja, lite grann för att förbereda dem inför en fotografering då. Så här är det egentligen bara fantasin alltså. Leverans klar. Hej, first name, här kommer ju kundens namn då. Era bilder och fotografen är klara, ring eller skicka när ni kommer och hämta, bla bla bla. Därifrån mitt tidigare liv som fotograf. Ja. Det är en fråga här då. Ja. First name där, finns det på sidan här bara mall? För att få in kundens namn. Ja. First name. Ja, men det är bra. Jag tror du har svaret, men du vill att jag ska berätta det. Ja, jag tror jag vet. Men... Ja. Ja, det är så här att om jag vill sätta in, vi kan ta väck här och säga att jag inte vill ha bara first name, jag vill ha fullt namn. Ja. Då sätter jag markören där jag vill ha den och så klickar jag på full name här nere. Så där. Hämtar den automatiskt. Så hämtar den automatiskt det fältet där och så kommer det att fyllas i ut från kundkortet. Ja. Ja. Okej, okay, det var det. Då hoppar vi lite grann tillbaka till Veronikas bröllop här. Säger då att vi blir överens. Hon accepterar offerten och vi blir överens om att det här ska vi göra ihop. Då behöver inte jag sitta och skriva in henne i kundregistret utan jag bara trycker på knappen överför som kund där. Och då helt plötsligt så är hon då inne i värmen kan man säga. Här har vi ett kundkort och i kundkortet finns ju alla uppgifter om Veronica naturligtvis, var hon bor och så vidare, telefon, e-post. Och det ligger också, det första projektet här ligger färdigt här.
alltså påbörjat bröllop som har sina projektfält under här med datumar och deras kommentarer och prästen och kyrkan och allt möjligt. Och vi ser också här den här lilla checklistan som jag pratade om. Det här är alltså som man kan använda för att säga nu då att nu har vi blivit överens, okej, okay, då har vi bekräftat bokningen, då är det färdigt. Sen ska vi se lite längre fram här hur uppgaver, hur man kan använda dem. Det finns ju en helt egen modul för det. På kundkortet finns också mellingshistorik, alltså vad vi har pratat om. Nu har vi inte pratat om någonting än så länge. Så här är också, och det här jag nu kan hämta de här fina mallarna jag pratade om. Om jag vill skicka någon standardsvar. Eller som sagt, dokumenten kunde jag också skicka här. Här nere. Det var här jag hade min offert och avtal och sånt där. Så här under kommer nu historiken av det vi har pratat om och lägga sig som en, ja, en lång radda. Notater, det här är bara om man vill skriva lite notat om kunden, det är sånt som kunden inte ser. Vi har ordrar som förhoppningsvis dyker upp efterhand och vi har faktura som ju kan bli en konsekvens av ordern, förhoppningsvis. Så här är kundkortet och så har vi ju då, får vi tänka oss att vi kanske fotograferar lite det här bröllopet. Vi redigerar lite bilder, då kan vi också säga att då har vi fotograferat och vi har redigerat bilder och vi kanske också haft ett planeringsmöte. Och så har jag några bilder. Jag går till jag har en fråga här. Lägger du in bilderna in i programmet? Sänder visningsgalleri till kunden? Ja, det är det jag ska göra nu. Ja. Då går jag på projektet här. Och istället för att gå på inställningar så går jag på bilder. Här är det tomt. Jag hämtar bilder. Ska vi se om jag hade förberett någonting här, förstår du? Ska vi se. Där har vi workflow-demo. Gör vi sån. Och så gör vi så. Och så drar jag och släpper dem här. Så laddas bilderna upp. Och jag hoppas nu att det var lågupplösta så det inte tar för lång tid. Det ser ut så. Så här är nu bilderna på väg in. Så där tror jag är klart. Och vad kan jag göra här inne nu då? Här kan jag lägga kommentarer på bilderna om jag som fotograf vill skriva någonting. Jag kan ratea dem utifrån vad jag tycker. Fotografens värdering som det heter. Ser kunden det du skriver och rater? Det kommer de att kunna göra. Ja. Här kan jag också, om det är så att jag säljer filer, så kan jag också göra här att den här bilden blir nedlastningsbar. När den blir blå, det är en liten gammal helig diskett där. Då kommer det här att bli tillgänglig för kunden efterhand. Man kan också göra sådana här bulkoperationer här. Alltså att vill jag göra alla bilder nedlastningsbara så kan jag göra det i bulkar då. Jag också gör det på en och en. Sen vid ett tidspunkt så tänker jag att jag vill visa det för kunden och då, för än så länge är inte det här tillgängligt, utan då trycker jag på publicer. Då kommer det här ut på kundens kundwebb. Och sista saken jag måste göra för att kunden ska få tillgång, det är att skicka en login. Och då kan jag gå tillbaka till kundkortet, gå till mellingar, skicka välkomstpost. Så här. Och då kommer alltså kunden att få en inloggning med brukernamn och passord. Och så har jag gjort en liten text där också. Så då skickar jag den. Så. Och nu har alltså kunden potentiellt få tillgång till kundwebb. Det är jag själv som är kunden här, så att det är jag som får e-posten här. Okej, okay. Bilderna är publicerade och jag har skickat kunden inloggningsuppgifter. Så då
kan vi kika på det kanske? Jag trycker på kundwebb. Jag kan ju alltid gå in i kundwebben utan inloggning som administrator naturligtvis. Så vi går in här. Och här dyker det upp ett projekt som heter bröllop. Känner igen bruden också. Det här ser kunden. Det här ser kunden. Och här uppe har vi då, här ligger en försäkring över alla projekt som finns med kunden. Det kan ju vara fler, det kan ju vara barn och gravidfoto och bröllop. Det ska väl komma i rätt ordning det där kanske. Ah. Bröllop först. Ja. Ah, just det. Det är viktigt. Är det såna, ställer du sådana krav på kunderna, Björn Tore, att de gifter sig först och sen får barn och så, eller hur? Ja, ja, ja. Ingen som får låta bli kunder här. Ikke noe nyfødt foto før de har gifta seg, nei. Nei, da krasjer systemet. Så, kanskje derfor jeg har så lite å gjøre om dagen, jeg vet ikke, men det er... Det kan være det. Som en fråga her om bannmerke på bildene. Ja, just det. Ja. Bra fråga. Men det er mulig. Ja, det er det. Nu har jeg ferdige fliker her, så jeg gjør så her. Det finns färdigt för det. Vi ska se, det ligger väl på uppdragsinställningen, ja. Där har vi en egen flik som heter vannmärke. Och där kan du ladda upp hur många vannmärken du vill faktiskt. Och så kan du knyta dem till uppdragstypen. Okay. Så säg att du vill ha ett vattenmärke, om det är ett företag till exempel, företagsfotografering. Mm. Då har du projektet knutet till en företagsfotografering och ja. Då kan du ha en egen logo för det. Text eller, ja, ja, precis. Och så kan du ha en annan till privat eller vad du vill då. Mm. Och det här kan man, så. Här kan man ju det är ju lite grann man ställer opacitet och lite sånt där och hur det ska bete sig och man det blir för ha, mycket kan det kanske bli lite jobbigt att se ja, det kan bilden. Vara. Ja, man kan styra det här lite grann. Ja. Ja. Och då är det viktigt att komma ihåg här, det är att om man som administrator går in och ska se hur det ser ut i kundwebben så ser man inga vattenmärken. Okej. Okay. Nej, och det är för att det är du använda det här till visning i studion så vill du inte att det ska vara massa vattenmärken. Nej. Nej. Det är bara inloggade kunder som inte admin som ser vattenmärken. Mm. Mm. Det är genomtänkt, förstår du? Ja, det var ju smart. Okej. Det var vattenmärke, ja. Så här ligger ju det projektet. Vi kan gå igenom här lite först förresten. Vi har ju några menyer här. Prising, där kan man alltså lägga in... undrar om inte det ligger... Jo, det ligger en gammal prislista där. Ifall man vill visa det för kunden så kan man ha det här. Det ligger som en pdf där, tror jag. Kundinformation, det är ju kundens uppgifter. Så här ser vi ju det som står om Veronica Pettersson här. Så här kan hon själv gå in och ändra om hon byter adress eller e-post eller vad det kan vara för någonting. Mm. Och här kan vi också faktiskt publicera fakturorna till kunden. Så kunden kan själv lasta ner dem här och kika på dem. Och betala dem? Mm. Ja, han betalar inte här inne då. Men du ser i alla fall fakturan. Ja, precis. Men okej, vi går till projekt och visbilder. Och då ser det ut så här. Ett litet sånt här galleri. Och här kan ni ju då, man kan klicka på det, få det större. Och så kan man ju bläddra igenom förstås. Så här. På varje bild så kan man också då, om man nu då till exempel som Björn Tore berättar att han ska vill förbereda kunderna inför en visning att de ska plocka ut sina favoriter till exempel. Så kan de göra det här genom att lägga till favoriter. Lägg till favoriter och så kanske man börjar fundera på tackkort. Ja, då vill jag ha det här till tackkort. Då tar vi den, lägger den dit. Mm. Och så har vi någon mer favorit. Ja, den där ska hänga på väggen, det blir en förstoring. Tänkte vi. Och så vidare. Det är ju smart det här. Jag tycker det var kul att du fick vara med och se det här också. För jag vet en annan del av Lundby än vad jag driver med. Ja. Men, ja, exakt. De här får en liten rosa blipp här uppe i kanten då. Och sen om man vill se vad som... Så ligger det liksom i en typ av handläckurv här uppe då. Så här ligger det fyra bilder. Och syns det där, ja.
Så här ligger nu favoriter, ligger det två bilder, ligger rent till förstoringar och det ligger rent till tackkort. Och här kan jag också nu ta bort dem om jag vill ändra sig eller sånt här då. Och när jag är nöjd, det här är ungefär det vi har tänkt oss, så kan jag bekräfta det här utvalget. Trycker på bekräft. Får en liten förteckning här igen över det jag har valt. Kan skriva en kommentar om jag vill. Annars så bekräftar jag valet. Och då far ju det iväg naturligtvis. Hamnar på första sidan i workflow. Här. Och då står det här. Du har 4 projekt med utvalda bilder. Får vi se här då. Och då var det faktiskt bröllop Veronica Pettersson. View selection. Och då ser vi här att det här vill hon ha till förstoring. Det här är favoriter. Det här är ett tackkort. Det var så hon hade tänkt. Men en liten sån sidekommentar på den. Där är det ju kommer ju då en e-post till oss som fotografer när kunden har valt bilderna. Mm. Ja, så vi måste gå in och se om de har valt ut bilder. Vi får ju en automatisk e-post så länge de trycker bekräft valda bilder. Ja, det är sant. Mm. Den kommer nog strax här, tänker jag. Det som ligger på toppen här, det var den här välkomstposten som jag skickade. Så här är ju, här nere ser du ett användarnamn och lösenord. Va? Så det är ju e-postadressen och så är det ett sånt här litet random. Det kan ju de gå in och ändra sen på sin kundinformation om de vill. Då. Mm. Det kommer start, kan ta en stund, men det kommer ett mejl här just om det här som du säger. Att när de har gjort någonting så får man besked om det. Och det kan ju vara viktigt. Då. Mm. Då ska vi se. Då vi var i kundwebben eller kundgalleriet här. Ja. Så då är vi väl i princip färdiga med den, tänker jag. Och sen då efterhand så blir det en så säljer vi någonting på visningen kanske. Vi går in på här ser ni också att det som man har jobbat med sist det ligger alltid här överst. Så är det ju Veronica Pettersson som är den sista kunden jag har jobbat med och det senaste uppdraget jag jobbar med är bröllop och det är väl hennes bröllop då naturligtvis. Så det ligger liksom lite grann här. Enkelt och snabbt att komma åt då. Men så annars om vi vill få tag i det här som har gått ut på tiden. Det ligger förmodligen med någonstans eller? Vilket sa du som? Projekt som har ja. Funnit ut av listan här. Ja, listan här. Ja, då. Det finns ju ett projektregister här. Ja. Vi kan ju titta på den eftersom du frågar om den. Så vi här kan vi då visa alla projekt. Och här ligger det helt ofiltrerat. Kan vi filtrera på uppdragstypen. Det ser ut så här. Det ligger väl... ska vi se vad vi har hon. Ska vi se, hon borde väl ligga här någonstans. Någonting här som inte är... Vad trycker på? Nej, kunde. Ska vi se. Ja, du kan filtra det nu. Ja, det blir bara lite sådär. Veronica Pettersson, där finns ett... Sök har du det med? Så. Ja, det är nog sök på projektnummer det där, tänker jag. Nej. Där. Det här måste jag nästan gräva i. Det ska jag säga. Bröllopsprojektet där. Veronica Persson. Ska vi se. Vi kunde. Inställningar. Det har ju en... Varför skulle du fråga om det klipper bort det här. Det är någonting som jag har missat och koppla här. Jag är lite irriterad. Men okej.
Jag hittade inte något på. Vi nu låtsas oss som att det inte har hänt. Ja. Och så som sagt sorterar man här på uppdragstypen. Tar vi barn till exempel så ser du så här kan man söka på barnets namn. Ja. Men ligger inte uppdragsnummer det sista uppdragsnumret överst? Jo. Om du gör något om du fyller till med pilarna va? Eller? Ja. Ta bröllop. Ska vi se. Bröllop. Och 13 12 31 ska vi se 14 0 Jag köper namn, jag köper kundpilarna då. Kan inte göra. Vad sa du på här? Ja. Och andra rollen. Det är helt märkligt. Varför hon har inte kommit in här i projektet? Låg helt nederst. Låg helt nederst. Va? Låg helt nederst. Ja, där någon. Ja. 15 853. Okej. Okay. Här är det nog gamla det är nog lite brott i de här projektnummersekvenserna. Ja. Det är därför hon inte hamnar i överst där. Men okej, okay. Ja, då ligger hon där i alla fall. Det var skönt då. Mm. Okej. Okay. ja, det man kan göra här inne i stort sett. Man kan filtrera på... Här ser vi projekter som ska hända de närmaste 3 dagarna till exempel. Och där ligger hon då, för det var ju den 21. Det är ju faktiskt redan imorgon. Oj, ja, de missar efter det. Ja. Ja. En vecka, en månad, 6 månader, 1 år. Ja. Kan man filtrera lite grann på här då. Mm. Så det är det. Sen är det ju, apropå register, det här var projektregistret, så har vi kundregistret naturligtvis. Och det är ju också över alla kunder då. Här ligger hon faktiskt överst, hon har ju det senaste kundnumret. Mm. Och här skriver man, här söker man väldigt fint i realtid, alltså skriver mitt eget namn här så dyker jag säkert upp på massa ställen. Så har jag ett alias där också som Carl Bertil Jonsson så där. Ja. Jag har ett kjapt spørsmål angående kunderegistret. Mm. När du har ett kontaktschema på hemsidan din, kunden går in och registrerar sig för bröllop. Mm. Hvis den da etter 9 måneder etter bryllupet vil ha nyfødt foto, går inn på kontaktskjema og registrerer seg på nytt, vil det da bli registrert på et nytt kundekort, eller vil det komme inn på den allerede eksisterende kundenummeret? Veldig bra fråga. Jeg vet ikke om du vet svaret. Nei, for det er så her at det er, nå skal jeg bare se om jeg kommer ihåg rett her nu, om jeg går inn på hennes kundekort her. Så är det så här att systemet kontrollerar på, det där var ju någonting som vi bestämde, vad är mest sannsynligt att folk behåller längst. Om det var telefonnummer eller e-post, lite osäker. Det triggar i alla fall på något utav det. Har okay. Vi en fråga här? Ja, vi tar den strax. För finner han då ett konto med samma e-post eller om det var telefonnummer? Då slår han ihop det. Ja. Så då hamnar projektet på det kundkortet som redan finns. Okej, okay, men hvis mannen till Veronica Pettersson ringer då eller sender en melding istället för hur och de har ett forskjellige telefonnummer och e-post, men de har samma adress. Ja. Eller då kommer två registrerade som två forskjellige kunder? Ja, jag tror det blir två. Jag tror inte att vi tog hänsyn till adress. För det är ju det här att folk kan vara skyltebor på olika adresser och ja, men ja, eller det var någonting. Ja, det jag tror det blir ett det du beskriver där, så blir det ett nytt kundkort. Okej. Okay. Mm. Mm. Det är det. Vad frågar Siri? Väljer man själv vad man lägger in som produkter kunden kan välja? Går det an och lägga in packer typ? Packer, ja. Och så en till, detta brukar fiken. Vilket fint. Ja, funkar det till faktura i... Ja, just det. Det finns ju ingen integration med fiken, det gör inte det. Däremot så finns det ju olika rapporter man kan ta ut för att
som underlättar import till andra system då, men det är ju ingen integration. Nej, det har väl Kan jag komma med en snabb kommentar där? Ja. Det jag brukar ju detta konsekvent då för min regnskapsförare, så min regnskapsförare har ju tillgång till workflow. Så ja. Du hämtar ju allt av talla trenger därifrån. Jag trenger inte tänka på det, jag sender bilag till henne helt att ifrån salg jag haft. Via workflow, om det gäller passbilder eller skolebarnehage eller vad man än är, så hämtar hur all den information hur tränger direkt ifrån workflow. Ja, ja men det är bra. Det är just det, för du har lagt upp regnskapsförare som en brukare. Ja. Ja. Mm. Det är ju så man kan ha flera användare i på samma konto. Det finns ju till och med en sån här kan man snabbt. Kan man trycka faktura sent via ett annat program ska det vara. Vad sa du, kan man? Kan man trycka faktura sent via annat program? Faktura sent via annat program. Fanns det knappen? Menar hon som info till kunden då eller? Ja ja, precis. Ja, det får man göra en sån informationstext eller mellingsmal då som ja, faktura kommer ja, via ett annat system ja. Ja, det kan man göra. Det kan man ju ta i på mellingen här så har man en sån liten färdig mall för det. Här hämtar ja, en sån att den texten ligger med. Och så bara skickar det iväg så får de besked om att det kommer ett annat. Mm. Ja. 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 Och så var det mer det var produkter, ja. Okej. Okay. Ja, hon är redo. Nu tycker hon att vi ska börja sälja något. Ja. Okej. Okay. Ja, här finns det mycket att se på. Vi går till order på... vi går väl till Veronica då, kanske. Veronica Pettersson. Mm. Order. Här finns ingen order. Vi tar en ny beställning. Då har vi den där. Produkt. Här ligger produkterna. Och som hon nu frågar om produkter så tar vi och byter flik och så går vi till modulen produkter där. Och det ser ut på det här viset. Här ligger det i kategorier. Förstoringar, så nu står det på svenska här. Här kan man då vika ner och så ligger produkterna under här. Vi har Touch, det är en populär produkt till exempel. Där ligger det en 25-25 bara, det var inte så många. Så här kan man alltså skapa sig en liten struktur då kan man säga. Man får göra egen kategorier. Ja, det kan du göra. Du lägger till kategorin med en knapp här till exempel. Och så kan du också tala om lite grann vilken tillgång, vilka produkt, eller vad heter det, uppdragstyper som ska ha. Okay. Tillgång till, ja, till den för att kunna se den. Mm. Men om vi tar förstoringar då. Så har vi ju, ska vi se, det fan det är många. Ska vi se. Sista. Nej. Ramme, vit, kloss. Nu ska vi se. Nu är det är så här. När de är grå så är de tända. Då visar de innehållet där. Trycker ner dem så de blir vita. Då försvinner det. Så där ska vi göra. Det är alltså varannan gång så okay. Visas innehållet i kategorin. Ja. Det kan vara lite så här, var nästan så, jag blir förvirrad själv första gången. Jag trycker på förstoringar där, då har vi. Så har vi till exempel en print 50-50 utan NBA. Utan NOS. Ska jag sälja svart då? Och i systemet? Ja. Jag klickar på den och så. Och det är så här man bygger upp produkten om man ser. Man ger den ett namn, vilken kategori den ska ligga i. Momssatsen var tydligen noll, ja. Borde väl vara så egentligen. Man kan ge ett artikelnummer, man beskriver vad det är för någonting, ett pris. Och man kan faktiskt till och med ha volymprisning här så att om man säljer 10 så kostar det mindre till exempel. Mm. Ja, nu tog jag bort det. Och så kan man ladda upp en bild där också, en produktbild om man vill. Mm. Så här ser det, ja. Ser vi så står paket här. Alltså man kan göra paket med
lite blandade saker i. Ja, det kan du göra. Då får du för bygga upp en produkt som heter pack 1 eller många server paket kanske brevspaket 1 2 3 4. Ja. Du får göra ett skriv kallar den för pack medium eller vad det är, small eller vad du kallar den. Mm. I beskrivningen får det väl stå vad den innehåller. Mm. Du sätter pris på den och så blir den ju tillgänglig här ute i ska vi se vad hade vi. Kan du visa den du har allerede lagt som heter paketet? Ja, låg den där. Ja. Ja, något. Ska vi se. Ja men var var det någonstans? Där. Under kort. Fjärde linjen där nedåt. Packer. Ja, just det. Det här är tydligen så här någon sån här skolfotogrej där. Ja. Precis, så där. Ja. Bildpaket 1, en styck 2130, bla bla bla. Sån, och så ligger ett pris där. Ja. Ja. Mm. Det var ett bra exempel. Då kan vi använda den här då. För nu är jag alltså tillbaka på order. Och här är produkten. Och här kommer listan med alla order. Och här är det realtidssökning som jag skriver... bildpaket så kommer det upp där då. Mm. Mm, det är nog digitala grejer också. Men då kan jag ju välja den till exempel. Skriver antalet där. Priset kommer ju där. Eventuell rabatt. Ska hon få 10% rabatt? Ja, köpa det. Och här kommer beskrivningen. Den kan du faktiskt editera här och skriva något annat. Om du vill byta ut den. Mm. Så lägg till, då hamnar ju den som en varulinje här, ikke sant? Och här kan du också lägga till från, om du vill ha en bildreferens från projektet. Du må lagra orden först, ja. OK, gör vi det, så. Han gjorde inte det. Jaha. Sånt. Här kommer jag nu kunna se bilderna från projektet. Men vill jag hämta från ett annat projekt så kan jag byta. Om det fanns fler projekt där så kan jag hämta från andra projekt. Det kan ju vara att de vill beställa saker från ett gammalt projekt. Mm. Men här ser vi då att jo, här är den här bilden som ska med. Sån, då lägger den sig på det viset. Och så kan vi lägga till en annan, en förstorning kanske. Förordning 50-60 ser de jävla ha där du. Sån. Lägg till. Bilden. Blir. Alltså var den där lagringen då. Sån. Vi lägger till en bild till den också. Det här, nu ska vi se på någonting som egentligen jag inte är säker på att Björn Tore vet om det här. Nej, jag bara lurer på, det var nog lurte jag på en ting. Ja. Gå in att där du är nu, är du snäll. För att ligger inte då detta här som för exempel favoriter eller förstöringar eller tackekort som kunden önskar allerede? Ligger som på projekt så att det ser inte där in att det kan må gå in i själva galleriet till kunden eller kan det gå in i ut och allt det bilder? Du menar för att se vad de ville ha till den här förstoringen? Ja, nu har jag Veronica Pettersson, hur har lagt du la till några bilder nå under förstörelser och klockkort i stad. Ja. Härifrån ja. Ligger då de utvalda där? Kan du sortera på det eller är du Ja, sån ja. Nej. Nej, det kan du inte, men det var ju en fantastisk idé egentligen. Mm. Om man kan vara lite skärande där eller något sånt. Få det, eller att de i alla fall markerar på det, eller ja. För hvis du har 500 bilder att välja mellan då så måste du bla igenom alla 500 men hvis att kunden allerede har valt ut 10 som den vill ha förstörelser av. Ja. Just det. Så borde de ligga där. Då borde de ligga här ja. Ja, det är ju det har ju varit grymt. Ja. Nu får jag snacka med Öyvind om. Noterat. Yes. Öyvind säger det är han som programmerar det här. Det är inte jag som hackar det här. De här grejerna. Okay. Men vad var det jag inte visste om? Det var jag förstyrrade dig. Ja, eller det här att du kan lägga till bilder på orderlinjerna. Och sen att det finns någonting som heter skriv ut arbetsordre.
Ja, ja, så jeg har jo, jeg skriver ut ordren direkte. Jeg bruker ikke arbeidsordre. Jeg skriver ut ordre som en PDF. Ja, som en PDF, ja. Ja, det kan du gjøre. Og det er jo den her, skal vi se, der har vi PDF, så får vi ut en... Jeg tror ikke bare skriv ut, så kommer det rett ut. Ja, just det. Da kommer jo bildene opp på siden, skal gjøre. Eller gjør de ikke det? Nei. Nei, det gjør de ikke her. Det er derfor... Det er derfor arbeidsorder er grejen. For då tar vi den, skriver ut arbeidsorder. Det här är det andra som vi såg, det var ju mer som du kan använda som orderbekräftelse. Men den här, den är mer anpassad för om du ska producera eller köpa någonting. Så här har du produkten här uppe. Och här får du också filnamnet som ska som ingår i produkten. Antar jag. Här kan du göra några lite noteringar själv om du vill. Där har du nästa produkt. Och sen kommer bilderna här nere. Det gör att den översta där, det är ju den här. Det gör att du då kan känna igen när du ska leta efter den där bilden i dina bildmappar. Då. Så har du de referenserna här. Här nere har du ordnumret och kundnumret och lite sånt där. Ja. Och så finns det plats att notera och skriva här. Då. Så den här tycker jag är ganska fin. Då. Mm. Mm. Men da, det betyr jo det at jeg skriver ut ordren, mens kunden er her, så kunden signerer før kunden går ut på alt den har bestilt. Ja. Men jeg kan gå inn i etterkant og legge inn de bildene her og lage en arbeidsordre, sånn at hvis jeg slipper å sitte og lete gjennom 500 bilder på mens kunden sitter og venter. Mm. Ja. Det kan du gjøre. Det är ju bara editera ordern. Den finns ligger ju där. Den finns ju där fram till att du har lagat en faktura. Ja. Mm. Ska vi se vad jag skulle sagt här då? Det var jo, sen är det här också med så tänker du så här, okej, den där stora där ja. Trycker jag på pennan där för att editera varulinjen. För då vet jag ju det att den där är så stor så den kan jag inte producera själv. Den måste jag köpa från Lundeby. Så då väljer jag inköp på den. Sätt. Sån. Då står inköp där och så tänker jag så här att nej, de där små bilderna de kan jag göra själv. Det är produktion. Sån. Så har du lite grann fått en status på dem där då. Mm. Nu har också den här orderstatusen här fått en status som heter påbegynt. Att jag har börjat jobba med den. Jag stod ny här innan jag började ändra och grejer nu. Men det betyder att nu har det börjat hända någonting med ordern i alla fall. Vill jag sätta, har jag många varulinjer och vill sätta samma status eller leveransstatus på alla så kan jag göra det i bulk här också. Att vill jag ha alla på inköp till exempel så blir alla satta till den statusen då. Om vi sätter den på produktion så där. Så nu finns en order. Vi lagrar den också för säkerhets skull. Och så kan vi ju då se på orderregistret. För det finns det här under ekonomirapporter. Där har vi order. Och då ligger de här. Och så tänker jag så här. Nu vill jag se alla som är påbegynt. Vi slocknar vår provfotolampa. Ja. Det är en timeout där kanske. Mm. Det är de som är påbegynt. Alla uppdragstyper. Det var bröllop vi hade här nu va? Vad hade den för status egentligen den där? Jag har en liten fråga där sen. Du fixar med den. Som en liten fråga från Siri. Där. Är det en fråga från Siri? Ja. Ska vi se. Nu tappar jag bort mig här. Var det där vi var? Där ja. Så här kan man ju alltså sortera på de här olika statusarna. Det var ju synd, jag tog bort den där. Vi går tillbaka till Anne Nilsens. Eller det var Veronica vi var på. Ja, det var det va? Ja. Där ligger nu en order, ja. Där ja. Går in på den. Så där. Inköp, produktion, påbynt, OK. Så menar jag då att vi här i det större, jag vet inte. Där var vi.
sånn. Uavhengig av status, påbegynt. Då ligger väl den i botten här. Här nere har vi Veronikas. Ja, vi kan ju sortera den som kommer överst. Här ligger nu den ordern här. Det betyder ju att här kan jag ju då sortera på ordrar som till exempel om de är nya och jag inte har gjort någonting med dem. Så där, då kan det kanske vara dags att, oj då, här kanske jag får börja jobba lite. Och så kan jag se sånt som är delvis utleverat till exempel. Det har alltså gjorts en dellevering, men här finns det mer att göra. Då kan jag sortera på dem och så vidare. Mm. Det är en liten fråga här om ja. Man kan beställa direkt härifrån eller måste man in på Lunebys hemsida för att beställa de produkten som ska ja, det finns ingen beställningsintegrering så härifrån, nej. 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 Det var väl ett drömscenario vi hade en gång, men det var en lite stort jobb. Ja. Mm. Så är det, så det är separat. Man ser vilken produkt det är, man kan ha artikelnummer. Vad sa du? Om man ska beställa det för ett enkelt ska man ha artikelnummer, liggans på ramar och sånt. Ja. Så man hittar ett enkelt. Ja, det hade man ju kunnat haft. Och det är klart, det finns ju, det är ju sånt vi kan hjälpa till med att importera och sådana saker. Men klart, det händer ju hela tiden så kommer nya ramar och det försvinner ramar och så det, ja, lite smålurigt det där då. Mm. Ja, okej, okay, men det betyder att vi har gjort en order, vi har köpt och vi har producerat och vi är redo att fakturera kunden och då är det ju väldigt enkelt, då är det ju egentligen bara att upprätta faktura med det innehållet som är här på det viset och så bara man godkänner det fakturadatumet eller om man vill ändra det av någon grund. Upprätt faktura, då är det nu en faktura som heter 1030. Och den här kan vi nu då, som jag sa förut, vi kan publicera den här fakturan. Nu sänder vi den kanske som regel på e-post då. Och det gör man ju med en knapp här. Sänd pdf. Ja, skriver vi. Så då har den gått iväg till kunden. Men man kan som sagt också publicera den på kundwebben. Och det kan vi ju se då bara hur det såg ut. Kan jag komma med ett lite inspel där? Absolut. För sånt som jag brukar det då, hvis du går in på ordre. Hvis du går in på Veronica Pettersson ja. Før du på något fakturerar då. Här ja. Ja, ta en vilken som helst kunde, är bara öppna en vilken som helst ordre. Vilken som helst ordre? Den till exempel. Ja. Där ja. Hvis du blar lite längre ner så ser du att det tänker jag väldigt väsentligt ända längre ner på betalning. Ja ja. Så kan du ju delbetala mens de sitter här på i alla fall det gör de hos mig när jag är på visning, när man är här på visning så betalar de halvparten av det ordern kostar. Ja, just det. Ja, precis. Så att i det här tillfället då så är det ju då är det en kort transaktion till exempel så betalar du 200 kronor där. Sånn. Så har du en balans på 140 igen då. Mm. Ja. Och så har du ju då du har både Vipps integration, ikke sant, och bankintegration och kontant och kort. Du har ju alla integrationer där som är praktiskt ja. Nödvändigt. För jag vet ju att det är väldigt många som sitter ute och skriker att ja, men jag har ju inte kasse och vill inte driva med sånt system, men här är det ju allt integrerat. Utan så kasseintegrerat, men du har ju alla möjligheter integrerat. Ja. Och det är ju så här att när du har gjort det här ett sånt här salg då har du när man betalar liksom på ordern då. Så kan du ja först så kanske upprätta faktura då och då blir ju den på resterande belopp då 140 kronor. Och så när du är färdig för dagen så kan du ju sen också då för att få ut det här till regnskap så har du ju dagsrapport. Och då så är vi ju här att här har det blivit en inbetalning idag med kort på 200 kronor, ikke sant? Och hvis du bare la regnskapsføreren din få tilgang til alt dette, så trenger ikke du tenke på det. Du kan bare la regnskapsføreren hente den informasjonen en gang i måneden. Ja, ja, just det. Ja, smidt. Siri runder med om du bruker dette programmet til visningstimer, vel? Ja.
Nei, jeg bruker det ikke til visning, det gjør jeg ikke, men jeg lager ordrene direkte mens kunden sitter der, for da ser kunden hva jeg skriver inn i ordren. Kunden ser hva ordren eller hvert enkelt produkt koster, og ser hva slutsummen blir mens vi driver. Ja. Så får kunden med seg en kopi av ordren når den går. Ja, just det. Mm. Det er smart. Og jeg fakturerer aldri før kunden har vært og betalt siste rest. Så kunden får ikke faktura av meg. Jeg fakturerer den dagen de kommer og henter bildene, og betaler det enten med kort, kontant eller VIPs. Og da fakturerer jeg, setter forfallsdato den dagen de betaler. Da blir det riktig hos regnskapsføreren min. Ja, just det. Ja, bra. Ok, tiden flyr. Vi har en övertid, men vi ska se på uppgifter också. Lite osäker på många som brukar den här och på ett vis synd, men för den har sina poänger. Det här är alltså tasklist eller uppgifter, alltså för att hålla liksom ordning på flyten i ett i projekt då. Så här har vi projekten, här har vi uppgifterna och det är de uppsätter nu upprättar den själv då vad en bild ska vara i sån här checkpoints då. Det var ju de du såg jag kryssa av att det var fotografer och att det var bilder redigerat och lite sånt där då. Mm. Så det är ju de som ligger och de ligger ju här per uppdragstyp. Så om vi väljer, nu har vi hållit på lite med bröllopar då. Klickar vi den. Så ser vi nu att Veronica Pettersson ligger längst nere här. Om ni kommer ihåg så hade jag ju kryssat i att vi hade bekräftat bokning, vi hade fotat, vi hade redigerat bilder och vi hade haft planeringsmöte. Nu har vi faktiskt också laddat upp bilderna till kundwebben så då kryssar vi av den också. Och här finns det ju lite bra möjligheter att filtrera. Förutom på uppdragstypen så kan du också då säga så här, okej, nu vill jag se hur många uppdrag som jag inte har bildredigerat. Då väljer jag den, filter, och då ser jag här att upps, här har vi ju ett bröllop, Jonas Sand där. Jag har ju fotat och bekräftat bokning, och det var ju 2010 då, så det är ju en stund sedan. Redigera bilderna. Så jag kanske skulle redigera de där bilderna. Och detsamma, Kristina Jansson här borde jag också ta tag i. Jag heter bara bekräftat bokning där. Och så har vi Teresa Eldsjö. Det måste jag också ta med, göra någonting med bildredigeringen här. Så här kan man liksom på det viset filtrera. Jag kan ju gå till nästa och uppladda en kundwebb. Ska jag ta bort den då. Så. Då ser jag, då kommer vi fram här. Då fick vi med bildredigering, men alltså, de här projekten ligger alltså inte uppladdade till kundwebben då, fastän de är i alla fall ett av dem är bildredigerat då. Så det här är lite sån där, ja, man skulle kunna slå ett slag för, tänker jag. Ja, vi har lite ordning på arbetsdagen liksom. Ja. Ett kjapt spörsmål där då. Är det en uppföljningsversion, sånn som nå, jeg har jo gått tilbake og begynt litt igjen med det der som heter mitt første portrett, hvor vi da skal følge opp en ny fotografering, og det vet andre som gjør det på andre måter, men at du skal følge opp en fotografering, da kontakte kunden om et år. Ja. Er det en plass hvor vi kan legge inn, kunden har vært her i dag, fotografert, ok, kunden skal ta kontakt på i februar da i 2025. Skjønner jeg mener, er det oppfølgingsliste som jeg kan gå inn og finne ut ok, nå denne måneden her så har jeg da 10 som skal vært inne på ettårsfotografering. Ja, just det. Nei, det finns det inte, men det er også en strålande feature naturligtvis hadde vært det enda du har, det, og det var det jeg tenkte jeg skulle ta som kanskje börjar bli den sista saken her, det er jo nyhetsbrev da, det vet jeg du har använt en del va, har du gjort det? Jo da, det har gjort. Ja, for det er jo det er vel den möjligheten du har i så fall for å fange opp sånne her som borde komme snart da. Og det er jo, nu går vi til det som heter masseutsendelse her. Og sier da at vi vil, det börjar bli september, oktober, vi vil gjøre en julkampanj for dem som har vært og fotograferat sig i år, sier vi. Det kan ju vara ett scenario. Okej, jag tar barn.
jag kan ju ta alla för all del. Jag kan ju låta det vara tungt där, men jag tar barn och så tar vi så här projekt, alltså uppdrag i perioden. Nu får vi nog ta långt tillbaka för att få någon träff här, tror jag. jag bara sätter så och så tar vi 2016 kanske. Till i dag. Där. Vi säger att det här är 1 januari då, i år. Jag tror att jag har någon sån där barn, för det, ja, det är ju demokonto. Ja, ja. Då fick jag de här träffarna. Så de här har alltså varit inne här i, från i januari och har ju mest sannolikt köpt någonting, men kanske man kan få dem till att handla lite mer inför julen. Och då går man igenom här och tänker, åh nej, kryssa för alla, men så tänker man, nej, hon där, hon betalar ju väldigt dåligt, sen skiter vi. Ja, ja, så kan man välja bort om man vill. Nästa, så gör man tillbudet, skriver en text eller man lägger med ett dokument eller man lägger med en fil, alltså typ en pdf eller något sånt då, där man har gjort en liten fin kampanj. Och så nästa, så ser jag här, det här är mottagarlistan som kommer, det kommer att gå ut till. Här ser jag vad jag har skrivit och så är det ju ett, kanske ett dokument då. Och sen är det bara att trycka på send, så går det då ut som ett litet spam. Spam. ja. Och jag brukar säga det att om nu workflow kostar kanske per om året, det blir väl någonstans 5000 kronor eller vad det kan vara. Jag får fråga här, vad kostar det och hur många ja, använder per dag? Ja, just det. Det, är, det kostar idag 395 kronor i månaden. Nu är ju saken det att det har det kostat sedan 2012. Så jag kan inte garantera att det inte kan bli någon liten höjning. Men det är vad det kostar idag. Vi tar väl någon 1000 eller 1200 kronor som en etablering. För då blir det en del support och hjälp för att få det upp och gå. Mm. Som en engångskostnad. Och annars är det abonnemanget som löper då. Mm. Och det faktureras kvartalsvis. 3 månader i gången. Och jag brukar säga, om nu det här blir en 5-6 tusen om året, eller vad det kan bli, så tänker jag så här att använder man nyhetsbrev eller massutsändelse på det här viset som jag gjorde här nu, jag tänker, hur fort får man inte in 5-6 tusen? Ja, ja, och ett annat mejlprogram så där kostar jag ganska mycket. Ja, ja, ja. Och, det, och allt är ju integrerat, du har ju kundregistret och du har historiken på kunderna. Så du har liksom allt det där. Det är bara att göra tillbudet liksom. Och det finns ju, vill du kan ju filtrera ännu finare än vad jag gjorde nu. Alltså väljer du uppdragstypen barn så kan du ju liksom, du kan ju gå helt ner på alla som heter Olle. Ska jag skicka till. Ja. Eller, och så har vi det här med, eller man kan använda det här barnets födelsedatum då. Ja, för då kan du få ut alla, ett års. Alla som är födda efter ett visst datum här till exempel. Går ju också. Ja. Mm. Man kan få ett års. Alltså födde i fjol eller så här. Ja, till exempel. Mm. Ja, då är ju funktionen lite grann där. Ja, det är en kraftfull funktion egentligen. Alltså, du säljer ju fort för några tusen på en kampanj, menar jag. Om du har inför en jul eller något sånt här. Så har du hela workflow kanske betalt för flera år framåt. På en kampanj. Ja. Så ja. Nå skulle jeg, nå bryter jeg sikkert inn alt for ofte i denne webinaren her, men jeg skulle bare være med som en liten sånn sidekick, og ikke ja. Noen markedsføring, jeg skulle ikke markedsføre workflow på noen som en slags måte, men jeg kan jo ikke la være likevel, for jeg har jo vært så dum at jeg har lastet ned et annet konkurrerende program som alle skryter opp i været, for dette var vi jo i London og så på, og skulle være så fancy, flott og fint. Ja. Men det finns ju inte bättre än Workflow i hela tatt. Workflow är ju ett norskt program som verkligen är värt alla sina pengar, alltså hvis den bara tar i bruk alla funktioner och brukar det. Så är det guld värt. Och så sitta och skriva en ordre
real time, som du sa, i stedet for å sitte og skrive dette her på papir, overføre, kunden kan se alt, bruker kundegalleriet som nå har blitt kjempefint, så har du liksom alle funksjoner. Du trenger ikke ha et CRM-program, et galleriprogram. Så, Nei, du skal ha altså, du... mye større, så vi har vært flere brukere enn det vi er i dag, for jeg tenker at dette kunne bli en større community enn det konkurrerende programmer kan bli her i Norge, da. Ja, her da. Og vi skal, jeg har også en ambisjon om at vi får gjøre litt mer rundt marknadsføring. Altså. Vi har jo ventet på de her nye kundsiderne, kundgalleriet, som du sier, nu ser jättefint ut, og det var inte riktigt lika sexy förut då, om man säger så. Men med den uppgraderingen där så känner jag att nu kan jag lite grann mer med stolthet marknadsföra. Mm. Mm. Så det får vi försöka bli lite duktigare på. Det blir ju en viktig... Ja, det kommer jag väl in i en del av. Ja, men det tycker jag ser snyggt ut och enkelt. Och... Ja. Från mitt håll i alla fall. Ja. Det är kul. Det är bra. Okej, okay, då jag vet så mycket mer. Vi hade kunnat prata länge här, men ja. När jag kom, ja. Jag kan bara ta runt, det fanns ju någonting här som heter ekonomirapporter, faktura, register, order, sen finns det liksom öppna poster, och det är ju lite grann för att hantera purringer och sånt här då. Om man vill hålla på med det. Till exempel, nu har det ju kommit upp här två stycken, Veronica och Anne Nilsson här, de är ju har ju inte löpt ut, de har inte gått över förfallsdato, men så har vi några här nere då som har gjort det, och här kan man ju då, det här är 60 dagar plus till exempel, återigen det här är ett demokonto så det här ställs så illa. Här finns det funktioner för, det här är en liten söt sak då kan jag tycka, här borta så man, ja, man kan öppna fakturan här, man kan registrera betalningen här om det kommer in pengar på den, och så har vi en liten prat, sån där bobbla här, och det är alltså en sen sms-purring. Den är lite söt då, för det är alltså det är en snill purring. Den kan du inte använda juridiskt efterpå att ja, men jag har sänt purring, för det har du egentligen inte. Men den här purringen, den sänder ett sms. Hej, hej, har du glömt oss? Var så snill, betal det här belöpet till det och det kontonumret och bla bla bla. Och då är väl din erfaring det att kanske 70-80% betalar på den. På den, ja. Och så är vi färdig sen, slipper den hålla på med purringer. Men det finns ju funktioner för det också. Det är ju, alltså du kryssar för här och så trycker du på upprätt purring PDF, så får du ju utskrifter då. Och det är ju så att purringer måste gå ut i papperform. Mm. Det är ju lite grann loven som säger det då. Här nere så har du en liten översikt över vad som är förfallt. Totalt förfallt balans 130 000, så här finns det pengar att hämta. Sånt som förfaller längre fram i juni då, det var väl de här två översta här, 3025 kronor. Summa öppna poster 133 000. Mm. Ja. Ja. Bra, några mer frågor från Siri? Våra trogna följare här? Nej. Då är det bara att boka sig Siri, så tar vi en installation ut. Ja. Ja. Men det är mig du hänvänder dig till i vart fall. Om det skulle vara så. Mm. Då kanske vi är färdiga. Ja. Ja. Ja, men det var intressant tycker jag. Ja, så bra. Hoppas att några fler som tyckte det. Jag hoppas jag hade, du hade lärt någonting idag också. Jag tror, men jag tror kanske du hängde med på det mesta. Ja, jag hänger med på det mesta, men jag lär ju oavsett nya ting och tänker att det här borde göra ting annorlunda. För som jag sagt, det är många gånger på telefonen och det sista är ju att jag skulle brukt dette programmet for mye mer for det det vært. Jeg har et kjapt spørsmål etterpå til litt sånn der kalle lat eller dyslektiker eller hva man skal kalle det. De malene som ligger inne, er det mulig å lage standardiserte maler som alle brukere kan bruke, men redigere til sine egne? Det kan du väl? Nej, jag spör dig. Ja. Kan du eller dere lage färdiga maler som ligger inne på de forskjellige som vi själv kan redigera till vårt bruk, så att vi på något sätt slipper finna upp krutet på nytt igen? Ja, du menar typ de här egendefinierade menar du?
Ja, for eksempel et bryllupstilbud, ikke sant? Nei, jeg tenkte, det er jo greit, ja. Men du har for eksempel laget et tilbud til kunden til bryllup. Ja, ja, ja. Det var det på dokumenter, ja. Ja. Du tenker på det her. Ikke sant? Ja. Ja. Kan det integreres? Kan det lages sånn at alle her kan måtte bruke det, men redigere det til sitt eget, sette i sin egen logo, gjøre det mer personlig, selvfølgelig til norsk og ikke svensk? Ja, det finns ingen sånn deling. Ja, vi kan ikke legge opp det. Det skulle vært en delingsfunksjon, ja. Ja, eller så kan jo du eller Joakim lage dette her på norsk, hvis du også la det ligge nedlastbart til oss som bruker. Ja, det kunne jeg gjort. Det kan hende at den faktisk kan få til, for på frontsiden her så har vi jo hva er nyttig workflow. Nå har jeg et adminkonto, så derfor står det ny det her kan jeg lage en sånn. Du har ingen sånn knapp, Bjørn Tore, for du ser bare hva som legges ut her. Men ja. Her hadde vi nu kunnet sikkert lagt noen lenker, tenker jeg. Ja. Maler. Ja. Mm. Det kunne man gjort. Ja, hvorfor ikke? Som en hämtar från en Dropbox eller et eller annet. Ja. Ja. Så kan jeg laste opp, for da kan man bare legge inn den klister egentligen. Mm. Ja. Det er litt sånn så du tenker. Egne priser, altså måtte gjøre det litt som personlig, men i stedet da, for å bruke ChatGPT eller sitte og finne opp kruttet på nytt, så kanskje vi kunne standardisert en del av de tekstene da, fordi i hvert fall for nye som begynner, og for sånne som meg som sitter og vegrer for å gjøre alt sånne ting, så kunne vi enda dratt i gang og brukt dette enda mer som et fullverdig CRM-program enn det jeg gjør i dag. Ja. Ja. Hur är det nu i NFF? Det är ju Siri sitter ju i styrelsen nu numera också. Och du sitter ju där också, Björn Tore. I NFF. Ja. Här har ju varit ett projekt med avtalsmaler. Ja, förbundet sina maler är ju nedlastbara för alla fotografer på hemsidan. Ja. Norges Fotografförbund. Ja. Och de är ju utgångspunkter redigerbara. Ja. Så de kan vel lastes inn her, og det var et annet spørsmål jeg hadde også, for jeg bruker jo sign request. Det jeg sender ut avtaler til brudepar, så at de signerer. Ja, just det. Går det an å legge inn en signeringsfunksjon i de malene du sender ut da, som et tilbud, ikke sant? Eller en avtale til brudepar, kunder generelt, i workflow? Ja, vet jag inte riktigt. Ja, det är ju inte där nu, men det får jag nästan prata med Öyvind om, tror jag. Mm. Om det kunde vara någonting. Jag vet inte, men de är NFFs avtalsmodell, men är det någonting som är det det kanske ingenting kan lägga in här hur som helst, det är det liksom NFFs. Jo, men jag tänkte det är ju det går an att lägga in de PDF:erna där, så det är inte något problem, för de ligger ju ute för alla fotografer och ska kunna bruka om de är medlemmar av förbundet eller inte, så ska du kunna bruka de malarna. Men de är ganska generella då, så du måste ju standardisera dem, men det jag tänker är ju på att du har ju lagat allredan en del som du har sänt ut till dina kunder tidigare. For eksempel, du kalte det et offert, men det regner med at du mener at det er et tilbud. Ikke sant? At du da har ferdig de malene som ligger der. For det finnes da konkurrerende CRM-programmer, det finnes jo da konkurrerende brukere som tar flerfoldige tusen for å sende deg noen e-postmaler som du kan standardisere selv, tilbudsmaler som du kan standardisere selv. Hvis Lundeby hadde hatt det liggende inne her, at alle som bruker workflow kan også laste ned de malene, redigere dem til sitt eget bruk, men da i workflow. Ja, just det. Mm. Skjønner dere hva jeg mener? Ja, det er det. God idé. Da skulle hun ha tag på et sånt litet bibliotek med sånne type standard. Ja. Just det. Nej, för det är ju fint med de här, för det är ju vad som jag sa på den där offerten, den var ju väldigt enkel, men den där avtalsmalen som var här, den är ju lite mer avancerad då, för den apropå såna här fälter som vi kan ta förhandsvisning på den kanske.
För då lägger ni in, för här är ju också de här datafälten då som hämtar från projekt från projektet. Här är ju till exempel där fotograferingsdatum tid hoppar in där. Där står full names på bruden, där är brudgummen. Packen hämtar från det fältet som heter vilket paket de har valt inne på projektet. Det hämtas och hoppar in där. Och det står med vad det ska vara för överenskommet pris, står det här nere också. Mm. Så det, och då går det att lägga in alla möjliga sådana där projektdatafälter i sådana här, den typen maler då. Ja, det är det jag menar. Du har ju allerede noe liggende sen färdig mal där. Som då kunde göra som till norsk, som kan som då kan standardisera, alltså hvis vi önskar att skriva en annan variant under betalning, önskar göra en annan, så kan jag redigera den. Ja, så bara du redigera för det. Lägger upp att i workflow, så att workflow är det programmet som jag brukar till all kommunikation med mina kunder. Jeg har sikkert spurt deg om dette før også, men enten så gidder du bare ikke høre på meg. Nei, altså, du har glemt, men jeg kjenner ikke helt igjen akkurat den her. Men ja. Ja, for alle sånne maler ligger jo da inne i andre CRM-programmer som du kan bruke. Du kan lage dine egne. Ja. Men igjen da, det mer standardisert ting er til norsk, det mer standardisert er for hver enkelt brukere, det mer attraktivt blir det bruker workflow, det mer penger genererer vi fotografer, det mer legger vi igjen hos Lundeby. Ja. Men det var kanskje ikke det du tenkte, at du skulle ha mer kunder? Ja, vi har nok altså. Ja. Så det er egentlig ikke det, nei. Jo da. Nei, men det er bra. Nei, bra tips. Ja, nei, men det blir ikke overkommelig, antar jeg. Nei, det er klart at det går. Herregud. Ja. Å finne en løsning på hvordan vi gjør. Ja. Å få tak i dem. Altså, de ligger for alle. Ja, å få tak i vettige formuleringer, eller vettige avtalseksempel, eller sånn der. Jag får kolla med Björn Thor sen att han kanske kan lyssna. Godkänner dem. Okej. Ja, okej, okay, vi har kraftigt över tid. Ja. Siri fortsatt med var och norkat. Ja, jag tror det. Hon är med. Ja. Det är bra. Nej, men ska vi säga så för idag då kanske? Ja. Så tackar vi för uppmärksamheten, Siri. Och ni som ser det efteråt. Och för er som ser det efteråt, ja. Naturligtvis. Ja, vi får inte glömma er, herregud. Det är oftast de flesta som ser senare. På ja, det är ju så. Ja. Och tack till dig, Björn Tore, för att du har varit med massa bra tips och lite grann om med hur det går till i verkligheten. Så säger vi tack för idag. Och så ses vi plötsligt snart igen i något annat. Kolla i kalendern annat. Med vad som kommer. Ja, kolla i kalendern på hemsidan. Det ligger där vad som kommer längre fram. Ha det bra. Hej då. Yes. Hej. Ha det bra.